Josef, det går inte så bra för Malmö just nu. Varför följer du med på bortaresan? Nej, man har ju följt sitt lag i många år bara för att gå borta. Går dåligt ett tag så behöver man inte svika för det. Tror du vi kommer vända det? Det tror jag. Halmstad sitter i samma sits som oss just nu. Finns det någonting som ligger i Malmös favör? Att vi är i Malmö i så fall. Vem kommer att avgöra för Malmö ikväll? Jo, det var svår. Molins. För man med, för hur kommer det sig att du följer med på en båtresa? Alltså det gäller ju i med och motgång. I med och motgång. Det är det som gäller. Tror du kommer att vända ikväll? Ska jag vara helt ärlig så efter matchen jag ser mot Halmstad hemma så tror jag faktiskt att kommer vända. Jag tror det kommer vända. Vem tror du blir den avgörande spelaren i Malmö ikväll? Nej, det kan jag inte säga. Alltså, jag har ingen sån. Bara om jag har mål så är jag glad. Bara vi vinner. Då är jag jätteglad. All right. Vad tror du Malmö kommer hamna i slutändan? Ja, det kommer inte gå bra, men alltså. Kommer vi upp till över 5 så är jag jävligt glad. Det går inte särskilt bra för Malmö just nu. Hur kommer det sig att du följer med på bortaresan? Ja, men det gör man alltid ändå. Alltså. Vi står upp för laget. Så är det bara. Det har ju ingenting med att göra med konjunkturkänslighet. Det är bara tramset. Vem tror du kommer vara avgörande för Malmö ikväll? Ikväll? Ja, jag hoppas faktiskt på att Ricky Kreuz får lov att spela till att börja med och att han visar att Robert Åman Persson aldrig mer bör få spela i Malmös lag. Hur ställer du dig till Rolle Gren efter den här matchen? Ifall det skulle bli förlust ikväll, hur ställer du dig till tränarparet? Jag är nog ledsen att behöva säga det här, men jag tycker inte att de bör få fortsatt förtroende i vilket fall som helst. För att de är inte kapabla att styra upp Malmö. Roland är en pappfigur och Hans Gren är en ofelbar kommissarie som får släppa polisbatongen. Var tror du Malmö kommer hamna i slutändan? Ingen idé om det faktiskt. Alltså, det beror på vad som kommer att hända med tränarfrågan och dylikt. Alltså, laget har all kapacitet att göra hur mycket som helst. Va? Men hoppas på det bästa. Hej, sitter jag på Lilla Torg i Halmstad. Laddar lite inför matchen. Här är både HBK och MFF-supportrar idag. Har vi en HBK här? Hur tror du det går idag? Jag tror det blir Rolles sista match idag faktiskt. Tror du det? Ja. Men om Halmstad förlorar, får Jan Andersson gå då tror du? Absolut inte. Inte? Han sitter tryggt. Jag tror det. Kul. Ja. Malmö!
Vi har kört första halvlek här nu i Halmstad. Vad tycker du om laget? Alltså det är som vanligt. De kan inte tvara på sina chanser. Det är tredjedelen i straffen, men det är lite ineffektivt. Men annars spelar de bra, tycker jag. Är det någon spelare som står ut? Nej, faktiskt inte. Men kan man kämpa vidare så kanske det blir bättre. Skulle du vilja ändra någonting i dagens elva? Ja, alltså min filosofi är 4-4-2. Jag tror att Roland har fel där, men in med Mehmeti. Och på topp. Vem tror du avgör för Malmö idag? Agon Mehmeti. Det är Agon? Ja. Tack så mycket. Vem vill du ha längst fram? Är det Edi eller är det Agon du känner mest för? Agon. Är det Agon? Tror du Agon hade avgjort idag ifall han får komma in? Från 3-0 mot Halmstad. Skönt, mycket skönt. Ja, det känns riktigt bra att komma ifrån skiten där nere. Hade ni trott detta eller hade ni förväntat något annat? Ja, vi trodde, annars hade vi inte åkt hit. En gång till. Annars hade vi inte åkt hit. Ja, det ja, jag trodde man på seger. Du trodde på seger? Ja, varje gång. Hade ni trott att det var Agon som skulle komma in och avgöra igen? Nej, det trodde jag inte. Jo, om man kom in, inte om man hade börjat, då trodde jag inte att skulle vara. Nej, vi samma. Känns så skönt? Ja, mycket skönt. Så jävla gött! Var hamnar Malmö i slutet av Allsvenskan? Topp 4, sa de. Ja, 6a. 6a och 4? Topp 4. Topp 4. Kanon, tack så mycket. Tack.